Hej, hej! Nu ska jag visa konjugatregeln. Om jag har två stycken polynom som ser ut så här. A plus B och där har vi A minus B. Jag ska multiplicera ihop de här. Jag gör så att jag tar och multiplicerar den med den och sen den med den. Som jag alltid gör när man ska multiplicera ihop två stycken parenteser. Då får vi först det här, A i kvadrat. Den multiplicerar med den blir ju minus AB, sen har vi den multiplicerad med den, plus AB, och den multiplicerad med den, minus B i kvadrat. Och så vet vi att vi har minus AB plus AB, de tar vi faktiskt ut varandra. Så då får vi att A i kvadrat minus B i kvadrat, det är det vi får kvar. Och det här kan vi alltid använda om vi har två stycken polynomer som ser ut på det här sättet. Behöver vi inte gå den här omvägen. Vi kan använda det här med en gång. Ska vi ta ett exempel. Vi har x plus 5. X minus 5. Och så ska vi multiplicera ihop de här. Ja, då blir det först den i kvadrat. X i kvadrat. Och sen minus den här i kvadrat. Minus 5 i kvadrat som är 25. Då har vi angett konjugatregeln.